Nej men, känns bra, mycket bra. Jag menar, vi har tagit oss till EM nu med Sverige i Frankrike, så det blir inte bättre än så. EM kommer att bli kul liksom, jag menar, kvalet gick ju sådär, men playoffet var bra, mycket bra. Jag sa till Erik hur vi skulle spela och kolla hur det gick, jag menar, vi vann, jag gjorde 3 mål. Nej men vi har redan vunnit ligan i Frankrike och tagit oss till EM, så jag kan ta det lugnt nu och fira julen med familjen hemma och ha det bra. Nej, jag tror vi kan utmana de stora lagen i EM. Vi har bra lag, vi har mig. Det räcker långt. Danmark skulle skicka mig i pension, jag menar. Jag skickar hela deras land i pension. EM-final i Paris. Vi kommer vara där med Sverige. Det känns bra. Mycket bra. God jul.